Hej, välkomna till en ny video här på min kanal. Nu är vi alla med tre här i bilden. Denis och Dennis. Nej, men vi står i mitt rum nu, vi håller på, eller min farsa har typ fixat bordet nu. Som ni vet så sa jag att jag skulle slipa bordet och lägga på lite saker så att det inte... Så det håller längre helt enkelt, jag vet inte vad ska man säga liksom? Det var typ jättebra förklarat av mig egentligen. Men vi ska försöka planera ut hur det ska vara nu på setupen. Vi har kommit... fram till att det kommer, datorn kommer stå där. Alltså, nu ser ni lite mer. Det kommer se ut så här ungefär. Och så kommer bordet stå mot väggen. Och så kommer allt det där upp på bordet. Och så kommer ni få en sätta video på det. Alltså det kommer bli så jävla nice. Det kommer bli så jävla nice. Vi kommer även vara live medan vi gör det här. Så, ni som missade livestreamen. Synd för er, för ni följer inte med på Twitch. Vi ska försöka planera ut lite hur det ska se ut. Sen så kommer vi gå live när vi kan börja fixa lite. Det är lite senare liksom. Och sen... Det kommer vara nice. De ska även käka lite habanero, tänker de. Ja, tyvärr. Som Emil tvingar på mig. Två små punkkulor för typ 20 spänn. Alltså kolla vädret också. Det är fan blått för en gångs skull. Det är inte så här äckelpäckel. Vi måste börja fixa lite. Hoppa, nej men hörni, glömt följa mig på YouTube. Glöm inte om ni är nya helt enkelt på kanalen. Jag bara kom på den nu. Alltså, det är extremt många som bara kom in på min kanal. På min Twitch, överallt. Och, alltså de följer inte ens. Det är min kanal, men... Här är din kanal. Ja. Hoppa, Jenny. Nu har Emil lurat på Eagle en habanero här. Känns det du efteråt då? Eller inte hela, alltså det, nu, jag vet inte om någon ser det på din kanal. Jo. Du filmade va? Ja. Grejen var så här, vi gjorde bacon. De fick en varsin liten skål så här. De vill inte ha hamburgare. Ja, men förklarar du det här. Yes. Och sen gick han in på mitt rum och så hällde Emil i, eller han bröt i små habanero bitar, och han märkte ju det. Jag var på Ica förut i alla fall och Emil bara, ja men vi köper habanero, vi ska äta habanero. De två då alltså skulle käka det. Nu mår han inte bra. Fan vad snabb Emil. Ja. Fy fan. Eller vad tycker vi? Fan vad snabb. Ja. Vi ska alla vara in mot stan nu mot Hacke, jag vet inte om man vet att vi kommer. Fan vad ljus där. Min kamera är på att dö så vi får ta Emils kamera sen. Hejs, vi ska till Hejs. Vi får ta Emils kamera sen ifall min kamera dör. För att min kamera är CP. Den vill inte leva liksom. Vi kommer ha IRL stream som sagt sen också. Det kommer bli fett nice. Alltså kolla längdskillnaden. Ställ dig bredvid varandra. Men vi stannar. Stanna. Om 10 minuter är klockan 13:37. Det är den alltså. Vad streamar från Twitch? Vad är det? Två års skillnad mellan er liksom. Hej, jo. Jo. Emil är 12. Emil, ska du inte inblanda dina barn nu? Vi lämnar det här. Vi lämnar det på lekplatsen. In nu. Hej då Emil. Nej, fan vad stelt. Fan vad stelt. Emil, vart ska vi nu? Vi ska in till stan. Hacke träffar. Hackeboy. Vi sitter på tåget, alltså Eagle vill typ dö. Ja. Det gör han alltid. Vi sätter habanero. Ja. Han blir prankad med habanero. 10 out of 10 Yuki Boy prank TV. Yuki Boy TV. Ja. Jag vet inte. Service! Det är romservice! Emil kommer och vill ha pengar av folk, vad fan? 8 kronor! Vad är det för människa? Går du fråga folk om pengar? Är det tiggare? Sätt utanför Ica, Emil! Abrafana, Tripalotski, Jenny! Vart ska vi nu, Emil? Mediamarkt! Tripalotski, Prada! Nu kör vi! Adidas, Adidas! Och lyssna på honom! Vi pumpar bort som helst alltså.
Ben har lyckats bra. Ben har lyckats riktigt bra. Tripaloski, tripaloski. Hey, alltså, vad fan håller vi på med? Alltså? Det blev ingen tripaloski, men vi lyssnar på det i alla fall. Men vi ska in på Inet. Nu är jag hemma och jag ska börja fixa skärmstativet just nu. Fan, man hör mycket utifrån. Här i alla fall, istället för att ha en stor fot, ni ser foten där borta, så ska vi bara hål i bordet, sätta fast den och så kommer det bli bra. Här har vi en kabelkanal också, den är inte jättefin, men alltså den kommer funka liksom. Det kommer vara kablar igenom här liksom, och den kommer sitta här under då. Men som sagt, det kommer synas mycket på livestreamen, så det är där jag kommer fokusera mest på nu liksom. Så vi ska bara göra alla hål i bordet, sen så kommer jag gå live och börja kabeldra och sätta upp skärmar och allt möjligt liksom. Nu är det nästa dag och jag är typ klar med min setup. Det enda som var problem igår var att det var några kablar som jag hade som var lite för korta. Och jag ska få kablar imorgon typ, så jag kan fixa. Jävla vad konstigt ljus det blev här. Så det är i alla fall det och jag hoppas att ni har gillat den här videon i alla fall. Jag glömt dock en sak, vad fan är det för tröja på mig? Det måste vi ändra på, vi kan inte gå runt med den här tröjan, det går fan inte. Där ja, den här är mycket bättre. Har ni inte en ABBA-tröja, då tycker jag att ni ska gå ner i länken i beskrivningen och köpa en. Grejen är så här, jag ska försöka göra en ny design. Som sagt, det tar ett tag att komma på nya designer, men jag ska försöka göra en ny design. Så då kommer den här försvinna, jag kommer ta bort all design som jag har och göra helt ny. För att det är nice liksom. Jag kan inte visa min setup än, den är inte klar. Alltså jag är sån här, jag vill visa när allt är klart liksom. Så det är så pass. Men förhoppningsvis så får ni en setup video nästa vecka och jag hoppas att ni är hypade för det. Och jag streamade när jag byggde den här på Twitch, så vill ni kolla när jag byggde den så kan ni bara gå in på andra länken i beskrivningen, twitch.tv/realabbe, och där finns det helt enkelt, där finns det. Men det var i alla fall allt för den här videon, jag hoppas ni gillar den, lämna en like om ni gjorde det, så ses vi i nästa video. Hejdå!